Jag välkomnar allesammans till sosse.tv och julvåran julkalender 2011. Vi som sitter här, ja det är Nisse. Och så Raffe såklart. Ja, och vi får önska er en god morgon, en god middag, men en god kväll. Det här som vi sitter och gör är så vi delar ut lite mjuka och hårda julklappar. Och det kan vara lite speciella ibland. Dagens julklapp, Nisse, den är lite mjukare än den andra. Den här julklappen, den ger vi till alla riksdagsmän. Och det kan de behöva egentligen, för att den innehåller faktiskt en god man. Ni vet, en god man, den ska ju hålla reda på deras ekonomi. Och riksdagsmännen, de tycks ju ständigt egentligen ha problem just med sin ekonomi. Det är att ibland tar de ut för mycket bidrag, hyresbidrag och så vidare. Och det är ju inte bara det kan vara alla möjliga ersättningar egentligen som man plockar ut. Nu senast har det ju varit mycket med kring det här med bostadsersättningar. Och inte bara från ett parti, utan det är ju från alla möjliga partier egentligen som har det här. Så den gode mannen, han behövs verkligen då för att hålla reda på det här. Man kan säga att fast vana trogen så skriver ju då media väldigt mycket, fast mest egentligen om Socialdemokraterna. Så man kan ju tro egentligen att media har någon form av ett akord. Men det kan väl inte stämma egentligen för att misskreditera just Socialdemokraterna. Vi får väl se vad framtiden vill visa er det är. God jul alla riksdagsmän till en god man.